Uff, dummes Wort. Okay. Ja. Så ni alla kanske tänker varför jag tog hunting rifle istället för sniper. Ja, jag gillar mer hunting rifle än sniper. Och kanske då jag får en kill med hunting rifle. Kanske. Men, alltså, ni kanske tänker varför jag bushcampar, jag har ingen kill. Ni tror kanske jag bushcampar. Och ni har faktiskt rätt. Men, alltså, jag kör inte solo för att vinna. Alltså, jag vill få verkligen blockbuster. Så jag försöker bara göra mig klart min channel week 4 som jag inte hunnit göra. Så det var den här, man ska vara i mitten av zonen 3 gånger i samma match. Så jag tror jag var nu klar med 2 stycken, eller ja, 1 tror jag. Så jag får vänta och börskappa hela gången, kanske den här huset. Det är sjukt bara, så vi får se om några andra kommer. Ni kan kanske ta lite fram videon om ni vill. Det kanske här kommer vara verkligen för tråkigt. För jag ska vänta tills nästa cirkel kommer. Oof, the moment of truth. Anonymous. Jag måste väl kolla. Snälla säg att han kommit upp. Snälla. Okej. Du försöker komma upp. Du försöker döda mig. Okej. Kom igen bara. Kom igen bara. Oh yes. Killen skrämde mig verkligen. 8 rockets, okej. Legendary skull, okej. Ja. Vad ska jag göra med trappen? Nej. Gå det här hela vägen ner. Jag ska kolla. Jag kan inte kolla, oh my god. Brösta jag där en. Och sen här också. Och nu det bara... vänta tills någon annan kommer. Okej. Ja, nu bara vänta. Okej, vi ska se hur många skott. Okej, 3 skott. Vänta. Jag dricker upp min shield. Jag kan gå tillbaka och ta tactical efter jag drack min shield. Verkligen. Vart är den? Den där borta. Jag märkte inte att jag hade max 3. Första gången. Jag fick någon. Jag skulle önska att jag skulle få honom med trap. Men okej. Okej, där är en kille. Okej, snälla rör inte. Snälla kom ut. Stå helt fri. Tänk att ingen är där. Du försöker bara dricka upp din check där framför dig. Där lägger din ryggen där. Så jag kan skjuta dig. Snälla kom ut. Okej, sluta springa. Det här kommer säkert komma. Nej, jag tror inte han kommer. Jag tror han kommer. Vänta, så kolla runt. Oh my god, vänd dig. Inte den här hållet. Det är fett långsamt. Jag måste höja med sensitivitet nästa gång. Okej, jag är snart klar. Eller, jag tror jag var klar. Jag glömmer alltid. Jag tror det. Okej, en till person. Sluta hoppa runt. Var inte en gråda. Okej, jag ska gå för en. Jag tror han kommer gå för lutschoppen. Kanske. Kanske inte. Jag ska ta bort min mikrofon långt ifrån. Så. Okej, I see you. Han försöker bygga. Jag tror han såg mig. No, han såg mig. Snälla, han kan inte döda mig. Snälla. Oh shit, han såg mig. Oh! Verkligen, du skämde mig. Wallahi. Oh my god. Kommer jag springa? Se att han springer. Se. No. Om jag dör nu, om jag kommer bli fett arg. Okej. Vi får väl vänta så här länge. Vem skjuter han mot? Vem skjuter han? Kommer det andra personen också komma? Okej, kommer. Snälla, så här säger jag. Jag kunde skjuta honom.
Okej. Ska jag skjuta ner? Nej, jag vill inte riskera. Jag vill bara vinna eller göra min challenge. Kanske jag vinner den här matchen. Hoppas jag vinner. Stå still, jag ber, stå still. Stå still, oh shit. Jag får väl stå här länge. Okej, vad ska jag göra? Jag tror killen är längst ner. Jag hade rätt. Okej, jag är där nere. Okej, jag hade inte rätt. Vart är han? Vart är han? Okej, jag kan gömma mig lite. Jag måste gå snart härifrån. Oh shit. Vart är han? Varför skjuter han samma? Oh shit. Varför skjuter han samma plats varje gång det är han när han ser? Okej, I see you. Okej, kom igen, den andra killen dödade honom. Båda dödade honom samtidigt så jag kan vinna en gratis solo. Wins. Okej. Oh shit, man skjuter. Oh, du är skadad. Han kommer ta dig lätt, men han kommer också ta mig själv. Okej. Du är död. Kom, ett, två, tre. Oh, jag är rädd. Okej, sista personen. 1v1. Det här var svårt. Come on. Okej, försöker bygga bygg mer, så jag kan ta sönder. Nej, jag bokar inte. Okej, så kommer jag. Jag måste gå fram. Nej. Okej, nu.